redan här. Här kommer ni. Äntligen dags för hockey-VM och vi är här hemma i mitt vackra Örnsköldsvik. Sveriges premiär klockan 11.15 på lördag mot Danmark och Uffe Oraklet Bodin säger vad. Bra första test för Tre Kronor att möta något av en lokal rival som kommer att vara på tårna och verkligen gå in för att försöka göra livet hårt för Sverige. Malmös kapten Oliver Lauridsen, 2 meters bjässen. Jag tror att han kommer att gräva sig in under skinnet på de svenska spelarna. När vi ändå är här nu och du får välja gäst. Vem skulle du välja som första gäst? Ja, men det måste bli Forsberg. Peter. Nej, Kent.